Idag ska vi utforska de sociala beteendena kring politik i svensk vardag. Det är ju valår i Sverige nu och då brukar politiken ta en större plats i våra liv. På sociala medier, i debatter på tv, valaffischer. Men vad händer när du vill prata om politik med en kollega till exempel vid kaffemaskinen? Kan du fråga vad personen tycker? Vicky? Ja? Tänkte fråga dig, har du bestämt dig alltså, vad du ska rösta på till valet? Jag tror det. Vad blir det? Nej, men det vill jag inte berätta här. Inte på jobbet. Varför då? Så vad händer under ett valår då? Det är dels att politiken tar en större plats i vardagen genom nyheter, reklam, debatter. Men det kan också vara genom samtal med vänner eller kollegor och på sociala medier. Och då är det extra viktigt att ha koll på de sociala koderna. Brukar du prata politik i din vardag? Ja, ganska mycket faktiskt. På vilket sätt? Ja, men olika debatter med klasskompisar och sånt där. Med familjen och på jobbet vid det fikabordet. Vid fikabordet? Ja, då blir det sådär. Det kommer upp allt möjligt liksom. Vilka pratar du om politik med i din vardag? Artificial intelligence. Varje dag, och det är mycket. Du pratar om politik med AI? Ja, jo, visst. Familj, säger inte att vi är överens, men jag brukar prata med dem om det. Är ni inte överens? Nej, inte familjen riktigt. Okej. Blir det mycket diskussion? Nej, det blir inte. Det är bara att man har rätt att välja på vad man vill och inte alltid hela stora familjen håller på samma. Så att... Och andra? Kollegor? Kollegor, ja det blir det definitivt. När det börjar närma sig val också blir det mer. Okej. Ja, så är det. Du känner att du är allmänt öppen och pratar allmänt? Ja, inte allmänt. Alltså, vi pratar om diskussioner om, men jag pratar inte alla om vad jag själv röstar på och står för. Kan man fråga en kollega vad den röstar på till exempel? Det skulle jag aldrig göra rakt på sak så, för jag tycker att det är väldigt personligt. Men däremot så kan man ha åsikter i olika frågor. I Sverige är det helt okej att ha olika åsikter, men det kan ändå vara lite svårt att veta hur man gör när man ska prata om politik. Jag ska nu träffa etnologen Maria Zachariasson som forskat bland annat om social delaktighet. Och jag tror hon kan hjälpa oss förstå hur det är vi brukar prata om politik under ett valår. Hej Maria! Hej! Hej! Jag tänkte fråga dig, hur vanligt skulle du säga att det är att prata om politik i en svensk vardag? Jag skulle säga att det beror på vad man menar med att prata om politik. Det händer naturligtvis att vi pratar om politiska åsikter och de politiska partierna och så vidare och politiska ställningstaganden. Men man ska komma ihåg att vi också pratar om politik när vi pratar om samhällsfrågor av olika slag. Vad finns det för situationer då svenskar ofta väljer att undvika att prata om politik? Antingen att man vet att andra personer har en annan politisk åsikt än vad jag har. Att jag vet att om jag tar upp mina egna politiska åsikter eller ställningstaganden här så kan det bli konflikter och dålig stämning. Eller också att jag helt enkelt inte vet vad det är för miljö jag befinner mig i och därför undviker jag det. Ursäkta, skulle ni vilja prata om politik med mig? Händer det att det blir liksom diskussion och att man inte kommer överens? Ja, det kan det bli. Att vi har olika åsikter, absolut. Men då får man, som man säger, man får gå efter bollen och inte efter personen. Att man får tänka att vi tycker olika, men vi tycker om varandra som människor, fast man har olika åsikter. Om jag tänker för mig själv, typ, om jag har svårt att liksom prata om politik eller att man undviker det, hur kan man komma ifrån det och göra det lättare? Då tänker jag att man kan tänka just att det inte behöver vara så mycket ens politiska åsikter i sig som man diskuterar, utan att man kan ta upp de frågorna som är viktiga för mig.
På vägen hit hörde jag dem bakom mig i kollektivtrafiken som diskuterade snöröjningen väldigt mycket. Hur bra eller dåligt snöröjningen fungerar. Det är också kopplat till politiska beslut och prioriteringar på kommunal nivå när vi diskuterar sådana saker. Samtalet som vi har i vardagen, det är väldigt viktigt för den demokratiska grunden i samhället. Att vi har de här arenorna där vi kan prata om saker som gör att jag får veta vad andra tycker och tänker om olika saker och att jag också då kan utveckla mina egna tankar och reflektioner runt vad som är viktigt för mig. Vilket samhälle vill jag att vi ska leva i? Så på det sättet så tycker jag det är väldigt viktigt att man både vågar och vill ta upp frågor som är viktiga för en själv i olika sammanhang. Okej, vi har lärt oss att det kan vara svårt att prata om politik i vardagen, men det är inte helt omöjligt. Och om du inte vill prata om politik så behöver du det inte. Jag hoppas ni förstått lite mer hur det kan funka i Sverige och fått några tips. Och kommentera ifall det finns situationer som ni tycker kan vara jobbiga. Det var allt för avsnittet idag. Vi ses nästa gång. Hej då! Jag kommer aldrig ändra mig. Aldrig. Kommer aldrig känna så här för någon annan än